Fru talman, jag vill rikta min fråga till statsrådet Per Bolund. Härom veckan så konstaterades att bensinpriset nått nya rekordnivåer. 16 kronor för en liter bensin, vilket är högsta någonsin. Och omräknat till dagens penningvärde så har priset aldrig varit så högt sedan 1940-talet. På den tiden berodde det på andra världskriget. Idag beror det på någonting annat. Ständigt höjda skatter. Och för många är bilen en nödvändighet. Det är ett basbehov som krävs för att man ska kunna leva ett någorlunda normalt liv, ta sig till och från jobbet inte minst, på orter där det saknas tunnelbana och andra kollektiva transportmedel. Och det leder ju också till att urbaniseringstakten ökar. Avfolkningsbygder avfolkas allt snabbare. Glesbygden går mer och mer på knäna. Så att min fråga till Per Bolund är, vad avser regeringen vidta för åtgärder för att det ska vara möjligt att fortsätta bo och verka med bil i glesbygd? Tack. Tack för det, statsrådet Bolund. Varsågod. Ja, tack för talman. Till att börja med så vill jag väl något rätta David Långs verklighetsbeskrivning. Det stämmer ju att bensinpriset ligger på en hög nivå. Men vi kan också se att orsaken till att det stiger nu är ju dels valutakursförändringar där kronan ligger på en låg nivå vilket höjer priset. Men också konflikter runt om i världen, inte minst i Mellanöstern och oro över vad till exempel Trumps meddelande om att han inte kommer att följa Iranavtalet kommer att innebära. Sen måste vi såklart också se till så att det finns möjlighet att använda bilen även i framtiden. Bilen är nödvändig för väldigt många människor. Och där har vi ju både ökat stöd till exempel till att det ska finnas tankmöjligheter runt om hela landet. Vi öppnar också upp för de nya transportmedlen, både att se till så kollektivtrafiken är tillgänglig i hela landet genom stora satsningar, men även att det ska finnas laddstolpar. Och där har vi ju ökat laddstolparna, laddpunkterna för elbilar i hela landet väldigt, väldigt mycket. 14 000 nya laddstolpar bara genom klimatlivet. Så att samtidigt så försöker vi också se till så att det finns en möjlighet att åka bil på ett hållbart sätt långt in i framtiden. Tack för det. David Lång, varsågod. Ja, tack fru talman. Då får jag väl återgälda vänligheten med att korrigera Per Bolund på ett par punkter. Det var ju så att redan 2015 så höjdes bensinskatten med 28 öre, 2016 med 60 öre och 2017 så inträdde ju den här årliga indexuppräkningen i kraft. Så att det är ju inte bara marknadspriset som har stigit. Och skulle de åtgärder som Bolund räknade upp vara tillräckliga så borde man kanske invänta de här hiskliga skattehöjningarna tills dess att några andra åtgärder är på plats. Tack för det. Statsrådet Bolund, varsågod. Ja, tack för talman. Den här regeringen är en regering som tar klimatutmaningen på allra största allvar. Och vi har också åtagit oss att nå de högt ställda mål som en bred majoritet i Sveriges riksdag ställer bakom. Då måste vi också minska utsläppen från trafiksidan. Men vi måste också öppna möjligheter för människor att kunna transportera sig i framtiden. Och därför har vi till exempel den kvotplikt bränslebytet som vi har infört. Där vi steg för steg kommer att fasa in biodrivmedel i bensin och diesel över tid. Vilket gör att den som tankar sin bil var som helst i Sverige kommer inte att märka någon skillnad. Men bensin och diesel kommer bli mer och mer hållbar för varje år som går. Det är ett hållbart sätt för transportmedlen. Tack för det. Ordet